Det är att bilen rullar och vi är på väg att släppa iväg den igen till den stora pris 2016. Vad tycker du? 700 000 kronor väntar ingen på vinnaren i Jämtlands stora pris 2016. Det finns titelförsvararen Chelsea Foto tillsammans med Jana Kombi som är favoriten. Startar längst bak, längst till vänster, Erik Adilsson som kör åt Daniel Rydén. Här är start nummer 10. Call me keeper. Intressant också. Adrian Cortini som nummer 4, Elimar Gopilé med ett perfekt utgångsläge. Det kan upptäcka starten för två in the ways. Ställer till lite problem för den nionde har som går ner på innerspår och grundar nummer 2 in the ways. Sen är det start här och sen är det tufft bra high five för att vara bra. Här kommer Jan Robert med nummer 3, Hill och tror att han tar sig förbi nummer 1 för att vara high five. Han lyckas väl inte. Daniel Redén och Jan Robert, de kör det som går bakom sina hästar just nu. Ett häst på high five, 3-1, Johan lämnar de övriga. Jan Robert tittar in bland ett tag, tar upp nummer 3, Adieu. Men de här första 400 meterna har gått ruggigt fort i Jämtlands stora pris 2016. Där bakom Jennifer Tillman med nummer 6, Royal Fighter, som nu sätter in nästa stöt. 500 meters passeringen på 1.07,7. Och Daniel Redén är framme i täten med nummer 1, Westfall Highfire. Snedsprinter nummer 6, Royal Fighter, 1500 meter kvar. Där bakom nummer 5, Chelsea Boko, som har ett kanonläge som tvåa i andra spår. Titelförsvararen, där bakom 4, Elmar Gopellini, som slutade tvåa i det här loppet i fjol. Längre ner kommer nu nummer 10, Corny Keeper. Då hugger Adrian Cortini också tillsammans med nummer 4, Elmar Gopellini. Erik Karlsson var på väg ner igen i andra spår, men det var upptaget. Och då är nummer 10, Corny Keeper. Ja, det händer några saker i Jämtlands stora pris 2016. Den saken är klar. 1000 meters passeringstrax med Daniel Redén och nummer 1 Westfall Highfire Friends. Varvet är 11.04. Här kommer 4 med Margot Pellini fram via tredje. Kommer upp utsett på ledaren kvar i tredje på bil nummer 10, Colin Keeper. Lopp i kör för den nionde har. 10 Colin Keeper på väg fram och utvändigt om nummer 1 Westfall Highfire. Där har vi stallkamraterna 1 och 2. Där vi strax ut på den sista bort till långsidan. Nummer 3, Adieu i rygg på ledaren. Där bakom följer 4, Elmar Gotellini. 10 i andra spår, nummer 6, Royal Fighter. 5, Chelsea Boko finns där bakom också, Björn Contio. Längre ner finns nummer 7, Nimbus Eri och 8, Solvato. Med 600 meter kvar till mål så har vi nummer 1, Westfall Highflyer. Och nummer 10, Colby Keeper i jämsidens. Björn Contio på gång tillsammans med nummer 5, Chelsea Boko. Titelförsvaret som är under avancemang. Med det bakom i släpptåg nummer 8, Solvato tillsammans med Stefan Söderqvist. 1, Westfall Highflyer. 10 Colin Keeper, 5 Chelsea Boko gång i tredje. Längre ner också nummer 8 Solvato. Adielsson bara blickar ut över höger axeln, konstaterar Chelsea Boko har det jobbigt. 4 Elmar Gopellini springer med det bakom på gång. Längre ut också nummer 8 Solvato. Erik Adielsson är framme som vann 2012 senast med formen och vann. Han är på väg mot fjärde segern i Jämtland, stora möjligtvis. 10 Colin Keeper ner, här kommer Elmar Gopellini. Fortfarande 10 Colin Keeper, följd av Elmar Gopellini. Längre upp ner på kedjan.